Vi är soldater för att skydda de civila, inte gå in och bara dra ut dem från sina hem och skjuta ihjäl dem. Har du inte vad jag sa att det är terrorister här? De förtjänar ingen mat. Här är inga terrorister. Om du påstår det en gång till så degraderar det. Tar jag ifrån dig dina befälsteckningar. Då tar jag över kommandot här. Vi får inte tappa vår humanitet. Det är det sista vi har kvar i det här kriget. Vi måste stå upp för det goda. Är vi amerikaner så ska vi också visa oss föredömliga för de här som är i Skjut dem nöd. här ut! Att signalera till sina soldater och gå fram och ta upp vapen mot er. Jag skjuter deras befäl. Oh my god! Kan du inte bara anpausa så jag får komma upp till bilen? Jag blir nervös här nu. Jag är jättenervös. Ja, man kan säga att jag gör en Leroy Jenkins. Ja, det kan man säga du. Yep. Jag aggrar instansen. Men Snickers Jenkins! Inte första gången du gör det. Hej och kära tittare. Nu är vi uppe i 12:e avsnittet och vi avbröt rätt drastiskt mitt i en Jane moment. En Jane Jenkins moment. Om det är en soldat som går fram till flickan och ska slå till, då tänker jag fan göra en jävla hoppspark alla Jean-Claude Van Damme i huvudet eller snorren på den personen. Ja. Hauruken säger jag också. Vi har väl avslutat en strid vid en flygbas först. Jag vet inte om ni vill berätta någonting ur ert perspektiv vad som hände. Jag vill gärna höra Janes story hur vi har hamnat i det här läget. Så varsågod. Scenen är din. Ja, men det kom ett gäng dryga amerikanare som var utsvultna och galna. Och de bara, nej, fuck yeah, kommer jag här, join party och så går vi till en flygplats och attackerar, skjuter ner lite folk, kraschar lite fordon, explosioner, du vet amerikanskt. Och sen bara, nej vi delar inte på någon loot fast vi tittar bort så att ni tar en massa grejer ändå. Och sen så drar vi. Och av någon anledning så hittar vi dem i en jäkla by igen och de bara fuck no, vi är så jävla sugna på Snickers och donuts och de går in i alla de här husen och drar ut massa civila och är på väg att förbannad för att det inte var någon Wendys där i byn. Ja, så de bara... Det var ju helt för det var ju liksom Coca-Cola Zero istället för Coca-Cola. Ja, det är jobbigt för dem. Ja, så att, nej, de började dra ut massa civila och det verkar som de sköt och sen fick Jane ett litet moment bara, nej. Sköt de verkligen? Ja, det sköts. Vi hörde skottsalvor. Men de sköt inte någon civil va? De bara... Jo, det ligger en död efter... Det är en som är död och det är en tjej som ropar efter sin pappa. Ja, nej, men... ja. Och vad hände då? Nej, men så kommer Jane, den stora hjälten i det här tragiska, omoraliska dilemmat och bara fuck yeah, med jävla Snickers cape kommer och rundsparkar en av skurkarna, en level 2 goon, blond, superblond, muskulös, lång snubbe som kallas för Dolph. Vi snackar alltså Marines här nu, våra allierade. Ja. Eller före detta allierade. Second class people enligt britterna liksom. Nej, så att, ja men där är vi i alla fall. Pang! En superhjältesko rakt i plytet på den här soldaten. Ja, jag kollar upp kapitlet om roundkicks här liksom. Fast vet inte där med gå från Marine till level 2 goon verkar vara en uppgradering. Jag var lite generös. Men vi kom bara så långt va? Jag tror du bröt precis mitt i sparken. Precis. När du sa att du skulle sparka. Men då måste nästan ta alla in i strid här. Men du är inga hemliga, behöver inte hemla med någonting. Det är bara att lägga in allting i en strid. Alla är utsläpade va? Det är någon som är långt bort, är det meningen det? Ja, det är ju snipern. Okej. Då så. Jag tror att du låg i skytteställningen redan innan det här hände va? Mode. Ja, så det är egentligen bara jag och Trigger Henry som är lite tagna på sängen nu då. Ska vi se här. En level 2 goon.
Så mycket ser vi. Om jag tar och rullar initiativ här då. Så. Kul hörni. Do you wanna die? Vi är sist. Tjejen är absolut sist. Nej, men hon... Jag måste ändå vara det finns ju ingen sån här konkret regel initiativ. Det står att om man överraskar så är man ju först. Duell med överraskning. Och det finns inget på deras karta att vi skulle attackera dem, eller? Ambush är det ju annat man ska gå på, men det är ju ingen ambush på det sättet. Det är bara att han är inte förberedd på att det ska gå fram och lappa till honom. Så då agerar det men han kan fortfarande försvara sig nu, lappa till honom. Du blir först. Hej då Jane. Det var roligt att lära känna dig. Men Jane blev först faktiskt, när jag rollade även era initiativ. Jaha. Så spännande. Och nu flyttades ni upp lite. Dirtman, you're my only hope. Ja, men då gör you do you, så avpausar jag. Samt att ni kan lista ut själva vad ni ska göra. Så mycket kan i systemet nu. Ja, men jag går in och gör en närstrid. Jag har ju... kan jag trycka i brawler förresten? Ja, det får du göra när du slår samma. Som kryssryta. Ja, yes. Då slår jag. Ja, just det. Det är en sån sen din fängelsetid. Så. Du berättar, spelar en massa hemlisar för oss. Ja, men... Jag trodde att Jane var en helylle-tjej. Ja, men det är hon. Det hör ni ju sett. Ja, men du får lycka där faktiskt. Ja. Då är det så här att han kan han kan gå ur sin runda för att blockera. Men då kommer han inte kunna slå tillbaks. Men frågan är, han blir nog så paff så han tar nog inte upp några händer ens och försöker blockera. Okej, vad fick du för var location slår du? Det kom inte med. Det står ingenting. Ja, men bara slå snedstreck R och DL för den där location dicen. Ja, det blev bålen då. Det gör det ju inte så mycket. Han sokar upp hans väst faktiskt. Men han tappar luften och rycker till. Tappar han greppet om händerna? Om du hade skadat honom så hade han ju tappat. Han har ingen grepp. Men det är inte hans tur än heller. Han har inte slagit. Du avbryter honom och hans slag. Härnäst är Henry på tur. Vad ska jag göra? Kan man holda action? Ja, nu, om du håller allting så kan du overwatcha precis. Ja, nej, men jag tänkte om jag kunde avvakta till... Ja, det är precis det som overwatch här. Du kan du lägga den skottet när som helst. Ja, nej, men då gör jag det. Men då har du inte siktat. Men det är ju naturligt. Ja, att man inte gör precis. det. För G... Den börjar väl springa, inte jag? Så... Springer fram. Hon går fram och sätter en pistol mot tinningen på dig. Sluta omgående! Eller han var det ju. Varför är det en kvinna på bilden? Dirtman. Jag kör... Nej, men jag går ur bilen och går fram. Hallå där, vad är det som händer? Vad håller ni på med? Vi kan väl avsluta här. Om inte... Ska du slå mer, Jane, eller? Vad Drew? Vad ska du skjuta, eller? Hej Dan! Jag vill bara försäkra mig. Hon låter så besviken. Hon ville verkligen ha världskrig här. Lokalt världskrig i Jag avslutar det här stridsmötet så länge. Så kommer det massa springande, massa refugees och civilians här. Som blir bakmotade av militärerna som slår till dem med kolven och motar tillbaks dem. Ja, jag tar upp mina händer. Vem sida är du på egentligen? Vilken sida är du på egentligen? Vi är soldater för att skydda de civila, inte gå in och bara dra ut dem från sina hem och skjuta ihjäl dem. Har du inte vad jag sa att det är terrorister här? De förtjänar ingen mat. Här är inga terrorister.
Om du påstår det en gång till så degraderar det. Tar jag ifrån dig dina befälsteckningar. Då tar jag över kommandot här. Vi får inte tappa vår humanitet. Det är det sista vi har kvar i det här kriget. Vi måste stå upp för det goda. Är vi amerikaner så ska vi också visa oss föredömliga för de här som är Skjut dem här ut! Att signalera till sina soldater och gå fram och ta upp vapen mot er. Jag skjuter deras befäl. Oh my god! Ja, du får... Victor bara gjorde rage quit här! Då slår vi på strid igen. Alltså, James blir så sjukt jävla pepp på det här talet. Jag blåser huvudet av honom. Alltså det är nästan så att Drew höjer handen långt bak och bara hell yeah, Dirtman! Ja. Jag tänkte att mitt tal där skulle liksom få deras grunda Synd, jag hittar ingenting om hur de kan reagera eller... Kan jag inte få slå ett slag så att jag liksom gjorde ett brandtal där? Jo, jag tänker det, men jag tänker vad man ska slå för att överraska. Nej, men det är inte det jag är ute efter. Det var ju mitt karismatiska brandtal där. Nej, det blev tvärtom. Om amerikansk storhet och att vi ska stå för det rätta liksom. Nej, de är inte alls med på banan om det. Nej, då skiter jag väl i om jag överraskar dem. Jag vill bara blåsa huvudet av någon jävla nolla. Du rycker upp vapnet i alla fall. Frågan om du är först bara. Ondska bekämpas. Nej, de är inte förberedda på att du ska avlossa riktigt. Nej, du får skjuta först, Dirtman, faktiskt. Och jag... nu har tur att var är deras befäl? Den är här. Så. Där, bra. Separera. Bara fråga, är det befälet som har en pistol mot min tinning? Ja. Japp, det är det. Men inte länge till. För nu är det snart järnsubstans överallt. Hoppas jag. Modifiers har jag väl ingen då? Jo, du har massa modifiers här nu. För att du siktar inte. Då får du -1 för att om det är pistol... -1 sa du va? Mm. Det gick ju jättedåligt. Fast du kan ju pressa det slaget. Nej. Ja, då kommer jag... Varför kan inte det? Nej, det är 2 symboler på det, va? Ja, men jag tror du kan pressa dem ändå. Det är bara att jag... Av någon ammotärning kan du pressa, precis. Det kommer bli weapon jam efter det här bara. Precis. Fast då, det kommer inte träffa, kommer det inte göra. Det är bara att du kan få nedhållande vapenstopp, står det där röd text här nu som du ser. Ja, men det är ju... Det var ett ordentligt varningsskott hon fick, va? Eller han? Ja, det viner av över huvudet på honom. Väldigt förvirrande bild här. Men då får ju han slå en stridsvan här. Ja, men det var ju lugnt. Så där. Då är det nästa. Då kör vi den här listan efter det här då. För nu lär det hända saker. Nu har du hört skottet där, Drew. Så det är du som är först här nu. Ja. Okej. Då siktar vi här och skjuter då. Officeren är ju det största problemet här, så att vi försöker lösa det. Var det några minus har vi? Ja, inte om du siktar, då får du... Och har du dessutom kikarsikte så får du +2. Okay. Om du håller på att sikta. Ja. Det är för bra. då vi räknar med föregående runda även om jag bröt. Ja, det är ammotärning och på träffar. Det är 3 stycken. Ja, jo, men det här behöver ju inte stå. Det är brains blown out på den här. Det ser nästan ut som man skjuter direkt efter att det är nästan som ditt skott som tar effekt här. Det är kanske är Dirtman. Det är någon boomerang-effekt på din kula. Folk är inte riktigt med på han som ligger där ute på åken. Men då, Henry, kan vi scrolla ner till om du vill skjuta. Ja, därför jag hade bara tänkt att skjuta en salva över allas huvuden. Du gör en nedhållande eld på dem över huvudet. Ja, precis. Okej, du är säker att du vill skjuta på dem. Ja. Men nu är ju dina vänner lite i skott, så de får ju över sina huvuden också där. Ja, jag vet. Mm. Brapp. Och då får väl alla egentligen... Nej, det är om man blir träffad. Jag vet inte riktigt.
Jag tycker att vi skulle få en moralhöjare av att vänlig eld där. Ja, Jag är bästa man till rakling. Mitt skott som missades fatalt liksom ändå skulle... Nu är det James tur. Yes. Ja, men alltså jag vill ha en revansch på den här arslet. Jag visste det. Men däremot så jag tänkte, men reaktion är ju inte att dra mitt vapen och skjuta. Min reaktion är att nu är det ett jävla fängelseupplopp och jag ska bara med tänder, naglar, knytnävar, fötter kläsa sönder den här, slita sönder den här typen. Så jag gör närstrid är alltså den korta versionen av det hela. Mm. Slå. En träff. Ska du pusha? Nej, det är dumt. Är det? Ja, men tänk om jag missar nu då. Om jag inte får någon. Ja, eller... Det är det Ja, du men missar du har inte. Du har fortfarande kvar en din... träff. Aha, den är kvar. Ja. Ja. Du slår bara om det som inte är lyckat. Okej, givetvis. Så blir det 2 lyckade. Nice. Och så står det en del också då som... Ja, det är bålen ändå. Och det är plus 3. Ja, nej. Det har inte så mycket effekt tyvärr. Om du slår i hans rustning där. För det får plus. Kan jag göra en aimed attack om det blir Inte en nästa... efteråt. Nej, det får du göra i förväg. Ja, men jag menar om det blir en nästa gång. Får jag göra en aimed attack? Ja, det får du göra om du överlever till dess. Ja, det är det jag menar. Ja. Jag gillar att säga om det blir nästa gång. Hur är det här? Du sa någon gång att man får skrika order när man vill liksom. Korta fraser får du göra. Ja, det kostar ingenting, men det är helst på din egen runda, annars ska det vara något speciellt. Okej, så jag kan inte skrika till alla att bara stand down, nu är det jag som har befälet här liksom. Nej, det skulle du väl gjort på din runda tycker jag. Men det viner en massa skottsalver över allas huvuden från den här tunga jävla stridsfordonet. Samtidigt som det är någon sniper som skjuter ner deras befäl. Så jag tror deras moral tar en rätt stor dive och de springer undan och tar betäckning här. Frågan är vad de gör mer. Han springer bara faktiskt iväg. De här flyr. Den här springer till sin pappa. Ja, det gör ju inte så stor nytta. Det är just det, den här är ju faktiskt död. Jag måste se slag för honom här. Nej, han springer och gömmer sig han också. Där. Dirtman har redan agerat. Den här springer iväg. Honom slår jag för också. Ja men du, han besvarar faktiskt elden. Och han ser Dirtman så han skjuter. Och han får vapen M16 såklart. Får han minus för hans kamrater är i vägen? Det finns ju inte det. Om man missar så är det risk att man skjuter dem istället, här för mig. Om det är riktigt, om man har ren skottlinje, alltså den som var i vägen egentligen för honom, det är ju kaptenen som har dött och fallit ner. Ni får tänka på att de inte är lika breda som de är i figuren här. Nej. Det är ju lite, han kan ju röra sig lite åt sidan. Så det innebär att han inte kan, i så fall kan sikta. Han flyttar så att han ändå inte riskerar att träffa där. Och så skjuter han. Då gör vi en... Nej, ja, det vill vi pressa. Ja, får de pressa? Klart de får pressa. Ja, det gör samma vid Weapon Jam istället. Han ska göra ett slag också, hur han reagerar. Nej, han flyr iväg. Jag tar väl sällskap med han här. Så tar vi han den sista. De flesta är flytt. Det är bara en kvar hittills. Vi ser ifall han är kvar. Nej, han flyr också. Det var bara en som stannade kvar och försvarade hittills. Den här super Dirtman som höll brandtal för dem innan. Och lite respekt för det ändå där. Så, ny runda då. Då rensar vi initiativ och slår ny. Vem är först? En civil. Civilist. Det är ju inte så mycket Den värt. döda. En död civilist. Så. Undrar varför han ska komma upp så. Där. Dirtman. Nu så. Hold your horses.
Jag är kapten här och nu så ska vi ta oss samman och bete oss som vanligt folk. Till skillnad från er själlösa gamla kapten här. Jag tänker inte skjuta någon. Gör någon mer än pratar? Nej, jag overwatchar. Jag det kan står jag. helt stilla och overwatchar och skriker ut det där. Då håller du för upp vapnet i alla fall, eller? Ja, jag har ju uppe vapnet men jag pekar inte mot han som sköt på mig. Utan jag visar att, eller jag liksom... Yes. Jag håller det liksom Drew? neutralt. Ja, jag ligger ju här redo ifall Dirtman missar så att han kan lyckas igen. Du overwatchar du, eller? Ja, precis. Men får jag inte slå för ledarskap den här gången heller? Jag har ju gjort 2 brandtal här. Jag gör det för just skull. Slå ledarskap. Nu gör de lite betyder mer skärare. Yes! Oh shit! Nice. Då får vi se. Jag slår ett gemensamt slag för dem. Jag sa ju faktiskt på förhand dessutom att jag tänkte degradera den där jäveln. Och det har vi gjort nu, uppenbarligen. Ja, han är fan inte ens malaj. Nej, inte ens det. Det var en lyckad. Men de börjar faktiskt reagera. De säger inget riktigt ändå. Vi är alla amerikaner här och vi vet vad som är den rätta sidan. Henry, din tur. Overwatch igen. Jag lägger benen på rygg. Du får ett skott mot dig där ute på åkern, Drew. Okej. Hinner jag reagera med min Overwatch eller det får jag efteråt? Det kan du göra nu. Ja, om du ser vad det är som skjuter. Ja, jag ser en soldat som sticker fram huvudet runt hörnet här. Han tar fram vapnet och siktar. Det gick inte så bra. Pressar du? Då sänker du livebild på vapnet. Men du träffar. Ja. Japp. Vad är det för skada på det? Typ 4 någonting. Skada 4, krit 3. Shit, 4-3. Ja, då blir det automatiskt krit på honom. Ja. Men han var riktigt illa. Han säcker upp och tappar vapnet i alla fall. Han skjuter upp i luften då eftersom han blir avbruten. Ja, så går det. Försöker vara ful och... Ska du hålla någon one-liner nu eller? Typ. Ja, Jane. Ska du ge upp det här med att... Han har sprungit iväg, han du håller på att klösa på. Ja, men jag förstår varför folk inte vill satsa på närstrid i det här systemet. Den här snubben precis vid den döda officeraren. Har han vapen och är aggro? Vilken han här? Ja, han har vapen uppe. Siktar han på någon? Han har inte börjat agera än. Spring fram och ge han en ballaspark. Ja, jag vill en aimed då. En aimed Jag försöker få dem att bli kompisar med oss och du bara ger det på dem. Men han har ju dragit vapen. Hon är ju din... Klart de har dragna vapen. De har ju stått och massakrerat massa civila. Jag vill fan kick him in his nuts. Jag tror Jane är numera utnämnd till din disciplinansvarige. Jag vill använda min Overwatch och verkligen visa allvaret med att jag inte tycker att vi ska hålla på och ge oss på varandra genom att tackla till henne så att hon kommer ur balans där. Ja, jag håller på att Jag försöker slita tag över hennes bröstkorg så att liksom hon hålls tillbaka liksom. Ja. Vi ska inte showing eller så. Ja, precis. Gör en close combat där då. Han sätter ett koppel på sin pitbull. Jo, men du får ju henne i balans om inte hon lägger sin aktie för att försöka blocka det på något sätt. Nu lägger vi ner vapnen allihopa och håller ihop här. Kom ihåg att vi är amerikaner. Kom ihåg att vi står för det goda.
Tänk på er mor! Ja, nu har du inte Hon hade pratat inte varit tillräckligt. stolt om hon hade sett er vid det här tillfället. Vi har ett minne. Vi har ett eftermäle vi måste stå för. Vi måste kunna se våra barn i ögonen när vi kommer hem på amerikansk jord. Mina fördomar om amerikaner skiner inte igenom någonting här, va? Nej, inte riktigt, va? Ja, du har inte nämnt hembakade äppelpajen i alla fall. Nej, det har jag inte gjort. Och inte presidenten har inte nämnt heller. Och presidenten! Och flaggan! A mom's apple pie. Mm. Jag vill ju inte ramla, så jag vill hålla balansen. Ja, men jag sänker inte till marken. Alltså jag bara stoppar dig så att du inte ger dig på honom. Liksom. Det är det som är målet. Jag ska inte göra illa. Jag ska inte dra ner på marken. Liksom, utan bara stoppa. Men jag vill säga något kaxigt i alla fall då. Men kaxa till det då. Klart du ska. Om inte du tänker på din morsa så tänker jag tänka på henne när jag tar henne i farstun. Det var inte att vänta. Ja, det kan du få en surprise action för det. Säger du till mig eller till honom? Till alla. Brittisk dirty talk är ju verkligen brutal också. Den dialekten skrämmer ju alla amerikaner. Det kom ett skott uppifrån där. Uppifrån... Hörnet här på byggnaden. Som skjuter den officeren som var på väg att slå flickan. Eller soldaten menar jag. Träffar ju rätt hårt. Vad blir det? Så de var terrorister ändå då? Fan. It's complicated. Eller så bara kom du här och gav dem lite ryggrad. Då kan det vara. De har ju inte direkt en eldisciplin här, eller ser jag. Och då får jag rulla för honom. Ja, nej men han går ner. Helt och hållet. Okay. Han har fått skott rakt genom hjärtat i alla fall. Och går ner. Vad var det som sköt? Det kom uppifrån förbi ladan här. Här uppifrån. Ja, där. Skjuter den där som jag förolämpar. Fan, jag fick ingen reaktion på förolämpar. Kanske var tur att den stod upp, annars kanske du hade varit målet. Den andra springer fram med dragen kniv mot honom här. Jävla kommandoby här. Alltså lite jobbigt om det är terrorister här nu. Ja men visst tusan. Börjar han blöda lite. Då tar han en skada. Så, nästa. Ja! Och just det, jag använder min Overwatch redan. Just det. Terroristjävlar! Skriker han på engelska här borta för ladan. Och skjuter på Dirtman. Va? En civil? Gör en civil där? Nej. Han är soldaterna som är anställda. Han här bakom. Jag ser inte. Nej, jag ser inte heller en... där borta. Ja, den... Skjuta på en överordnad officer, va? Ja, det är ju myteri. Oj, Det ser jag direkt. Och i huvudet. Jaha, Jag blir nästan lite exalterad här. jag har hjälm. Du har hjälm. Jajamän. För en gång skulle kunna nytta av den. Vad är det för skada på den här? 2 skador. Men det är bara ett skador, ett går igenom på huvudet. Men det blir ingen krit ändå där. Men du får en skada får du. Jag har en Kevlar-hjälm. Ja, det är fortfarande skyddet står det på den. Ja, okej. Du får slå... Jag att jag har en skada i alla fall. Du får slå en stridsmoral. Att du blir skjuten på. Var det så? Ja, jag har glömt en del andra stridsmoral. Alltså jag är ju iskall. Ja, han som blev stucken i bröstet, han däremot, han klarar inte av det. Han lägger benen på ryggen och springer den här vägen. Det där andra, det var den enda rena vägen ut för honom. Så, tillbaks till striden. Måste nästan få ut den så jag kan ha den. Refugee, det är en till här. Barnet, va? Ja, hon springer efter här. Med dragen
kniv hon också där. Hur gammal är hon? Vad var hon? 4 år. Pappas kniv. Kör. 12 eller 12 tror jag. 14? 12 tror jag. 12. Ja, det är rätt crazy. Jag har respekt för henne. Jag har respekt för henne. Race it like a Bessibug. Nästan så här på namnet. Personen She's like med a respekt. She will become my mini-me. Oj. Vad är det som händer? Är det tjejen som ger sig på någon? Eller vad? Ja, det är bakom precis. Och springer in, följer efter dem som flydde och ger sig på och hugger dem. Frenetiskt får tag i ben och bara fortsätter mata i benen. Det måste ju till och med bli... Vad är det för skada på kniv 2? Det blir ju krit. Shit. Vilken... En 12-åring gör mer nytta än vad Jane gör. Hey, Hon bra den. Men hon är grov i munnen. Ja. Jo, men han faller ner och hon på honom och fortsätter hugga med kniven. Nästa... Jag ska lära henne allt jag kan. Nåja, det går väldigt fort. Då är det Jane. Nu är det jag. Jag var inte fasthållen eller någonting. Nej, jag har bara liksom Knuffat omkull dig. Ja, då... Ja, men inte omkull. Återigen, jag har nog sagt det 3 gånger. Jag har inte puttat omkull henne. Jag har hållit tillbaka henne. Ja, du håller henne. Ja, jag tolkar det som att du knuffade. Jag undan. stängde mig över och höll henne runt bröstkorgen för att hon inte skulle liksom lyckas attackera honom och upptrappa konflikten. Men det känns ju ogjort nu. Men du håller inte fast henne fortfarande då? Nej. Ja, men jag tog 2 kliv och så är jag framme vid den här soldaten. Mm. Och jag ska rundsparka den. Du sparkar fortfarande. Det sparkar sig eller för dig. Jag försöker väl kolva personen. Du är verkligen som en sån förortskarat-pojk liksom. Kolv, ja du får mer om du använder kolven. Jag ändrar taktik, jag försöker köra någon John Wick istället då. Lite mer framgångsrikt. Ursäkta, jag måste pausa. Ni kan rådgöra lite med varandra. Jag måste ut och rådgöra en sak. Tips, dö inte. Ja. Men jag sitter ju rätt säkert här med min lilla plåtburk. Ja. Jag tänker att du är väl i ditt esse. Du bara, jag får skjuta folk. Och de kan inte skjuta mig. Haha. Nej. Ja, det är inte många kvar. Nej, det är bara frågan hur vi ska hantera de här civila. Ja, jo. Det känns som att det är lite bingolotta här nu vad de kommer göra med oss. Du får väl smörja upp ditt munläder ordentligt. Får nog göra det. Så tillbaks. Sorry. Jag ser ju annars framför mig hur Jane springer fram och tjuvar den här som hemma. Då kör jag. Det gick ju sämre. Men det kom på armarna i alla fall. Pressar. Då blir det en träff i alla fall. Men det blir på armarna så han får ingen plus på skyddet för den här. Det är en stor skillnad. Så. Nästa person på tagning. Jag vill inte ha hela den här omgången bara en strid. Jag har redan haft en hel omgång med strid. Jag har gjort mitt. Ja. Civilian... de springer i alla fall iväg dit så... Henry, din tur. Overwatch. Overwatch. Refugee. Colin. Var den här som hade ett... Nej, det var inte den som hade vapen. Den hade kniv. Den springer efter så. Och den hinner ju kapp. Den kastar sig med kniv med diving blow. Om den går på Jane eller soldat. Den går på soldat. Tack. Här kommer vi att rädda dem. Blodtörstiga de här. Då borde bara hissa upp mig och cheera mig. Ja, de borde ju känna igen Jane liksom. Oj. Ja, nej, men den hugger ju ner. Den slicear upp armarna på stackaren. Alltså han hade ingen tur med sina armar där. Nej, verkligen inte tur med armarna den här killen. Och så tar vi nästa. Den går hit.
Och skjuter såklart. Super. Oj, på armar där också. Han har verkligen inte tur med armarna här. Men här blir det krit. Arms. Okej. Nej men han går ner där faktiskt. Han har ju totalt eller han är som en schweizerost. Drew, din tur. Ja, jag ska väl röra mig fram då. Det verkar ju hända saker här inne. No shit. Sen får man väl springa här lite också då. Nej, men det är 2 slag så ett till. Det var lite jobbigt att ta sig över den lilla stenmuren här. Så, nu är jag färdig. Refugee, ja, han ligger död men hon fortsätter hålla på att hacka på han som ligger ner där då med kniven. Good for you. Jag vet inte, vi kan väl gå ut. Det finns inga soldater kvar här märker jag. Så. Jane Det är försöker massa stoppa henne. skrik Kommer komma och ihåg det hela blod livet. och smällar och skrik på hjälp och gurglanden. Jane Alltså- försöker stoppa flickan så hon inte behöver ha trauma hela livet. Ja, jag stoppar henne från att... Vad gör hon? Är det hon som hugger och hugger och hugger? Ja, ner till vänster. Ja, jag ska ta henne. Med rundstark. Ni har en bil åker vägen också till höger. Bild. Bortanför träden. Det saknas lite soldater här som du märker. Japp. Man blir vänner för livet. Gruppera vid bilen. Jag springer tillbaka och startar bilen. Kör fram den försiktigt in till de andra här. Yo, little girl. Are you alright? Nej, men hon är inne i zon och håller på att hacka fortfarande. Ja, men jag och gråter försöker för hålla lite henne. samtidigt som hon håller på att hacka. Ja, men jag ska hålla fast henne. Ja, och vrider sig hastigt om och börjar hugga mot dig också. Ja, men jag försöker brotta ner den och hålla fast henne då. Ja, det får du slå någon... 12-årig flicka mot Jane liksom. Kom igen. Kom igen. Ja, du lyckas hålla undan från någon. Får du försöka slå något lugnande eller... Befälskap är det här systemet. Så oavsett vad det är så är det befälskap du ska använda för att försöka få lugna ner henne. Lugna ner är befälskap. Nej. Ja, men jag vill övertala den att släppa kniven då. Ja, det tar tid att försöka lugna ner henne i alla fall. Ja, inte med rundsparken i huvudet. Men jag tänker inte göra mot en 12-årig flicka. Janes sjukvård. Steg 1. Rundspark. De andra civila, var är de? Liksom, ser vi dem någonstans eller? Ja, det är massa som sprungit iväg civila och en del har väl gått in antar jag. Det är väl... Hörrni, allierade eller svenskar, vi vill er inget ont. Det här var en mycket otrevlig händelse som inte var planerad. Kom tillbaka och håll ner era vapen så vi kan diskutera som så vänskaplig ton som vi bara kan. Daniel? Ja. Jag klättrar ur bilen och så kollar igenom befälet där. Befälet här. Vi lootar helt enkelt allihopa. Intressant konstruktion på de här husen. Ja, titta på väggarna. Titta upp mot himlen. Undvik, titta ner. Okej. Ja, jag förstår. Armbandsur. Skål! Det är stridssele då med goggles, örpluggar, solglasögon, konstnord här. Kniv, tactical flashlight. Sådana här traumaplattor. Det är en sån skyddsväst i alla fall med traumaplattor. Taktisk väst, fatigues.
har inte så mycket, har inte med sig mat och sånt på kroppen. Den har en M16 och de andra, kniv. vad har de på sig? Det är M16 och kniv i rubbet där, för att förenkla det hela. Mer last till. Vi stoppar väl in det i bilen. Och det står ett staplat lite så här proviant och ransoner och grejer ute på gården som de civila bör gå fram till och börja plocka åt sig av. Proviant, är det de har burit ut för dem? Ja. Fråga snällt om vi kan få någonting. Var är de liksom? Du har tagit bort alla från... Ja, jag ska visa. Det kommer ner en här. Ni ser inte bakom. Det är bakom huset här där de håller på och hugger. Så kommer det fram en kvinna här med vapen rykande som har skjutit här ovanifrån. Och lugnar den här flickan. Här, det är flickan här till vänster i bild. Bakom huset här, det är Jane här också. Så går det fram en äldre kvinna till den flickan och lugnar ner henne och pratar sans med henne. Och sen så kommer det ut en kvinna här ur den här rosa taket här och går fram mot dig och säger tack och skakar hand i alla fall. Tack för att det finns hedervärt folk kvar i det här landet. Bryter de på svenska eller? Ja. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det mina landsmän gjorde. Det är desperation som har drivit dem till det här. Vi mötte dem precis och blev upptagna i deras styrka, men som du ser så delade vi inte deras värderingar. Ja, det är tur att någon har värderingar kvar. Tusen tack. Vi hade inte klarat oss om de hade stulit all vår proviant, men vi lyckas överleva här. Odlar ni er egen mat eller? Ja, vi tar hand om vår egen försörjning. Vad finns det för resurser i närheten? Vi är på ett uppdrag och behöver ha lite intel och om ni kan avvara någon proviant så skulle vi inte bli ledsna, för vi har inte ätit på flera dagar. Framförallt inte druckit. Vi börjar bli rätt desperata. Vatten kan vi avgöra. Vi har källor för vatten här, så att det är inget, ni kan fylla på era flaskor här. Det är inget problem. Ja, vad snällt. Har ni något bröd eller någonting att fylla med? Vi har rökt kött här som ni kan få med lite. Ja, ni anar inte hur välkommet det är. Tack så mycket. Men behöver ni hjälp så vi funderar nästan på att flytta dit själv, för det går ett starkt rykte om ett fängelse här utanför Hallsberg. Där det finns gott om mat. Skinnskatteberg, vad vet ni om Skinnskatteberg? Skinnskatteberg? Ja. Nej, inte mycket. Hur så? Finns några ruiner i närheten där? Ruiner? Det finns ruiner överallt. Gamla ruiner! Fornlämningar eller? Ja. Du får ursäkta min vän Drew här. Han har haft några tuffa dagar här med mycket trauma. Han är väldigt fokuserad på just Skinnskatteberg. Den här fängelset, vad var det för något, sa du? Funderar ni på att flytta dit? Ja, det leds som någon religiös man som alla är välkomna, sägs det, och det finns mycket mat. Mhm. Det går starka rykten om det. Det går också rykten om en amerikansk stad. Det borde ju vara inte intressant för er. Står ut med många NATO-soldater som är skyddade. Jaha. Spännande. Det här är ovärderlig information för oss. Vi har varit helt isolerade i över en vecka här nu, så att vi är jättetacksamma för den här informationen. Men det här fängelset, har ni någon förstahandsinformation att gå på, eller är det bara rykten? Du har träffat flyktingar som är på väg dit för att de blivit kallade. Det går radiosändningar tydligen om det hela. Ja, vi har hört de där radiosändningarna också. Jag skulle nog vara väldigt försiktig med att ta mig dit om jag vore er. Innan ni ger av och sliter upp era bopålar så skulle jag nog undersöka saken närmare. För
Vi har fått indikationer på att det kan vara en fälla. Jag kan inte säga om det stämmer eller inte, men vi har en oro över att det där meddelandet kan vara för att locka dit oskyldiga och plundra dem på deras tillgångar. Vi vet inte. Ja, tack för rådet, Alvan. Den här amerikanska eller engelska byn, har du någon mer info om ungefär var den ligger? Alltså, det kallas för America Town, så att de har bytt namn på någon svensk stad som, eftersom de inte säger ursprungsstadens namn, så vet jag inte mer än det. Ja, okej. Men jag vet att det ligger österut. Okej. Finns det någon i närheten som är vänligt sinnade som handlar med er? Ja, det kommer inte förbi så mycket folk, kan jag inte påstå. Det är mer om det är flyktingar som är på väg som till den här Hallsberg då. Just det. SL, vad är klockan på dagen? Det här var mitt i natten, det här. Eftersom det var direkt efter förra striden, kommer ni ihåg? Just det. Så att ni är lagom trötta direkt efter den förra eldväxlingen också. Är det här. Så att det är rätt intensivt fortfarande. Hur har ni bra barrikader här så att vi skulle kunna få övernatta i lite trygghet? Vi har inte kunnat sova ordentligt på flera Som du märker så har vi inga barrikader här, annars hade de inte kommit in så enkelt. Ja, det var ju i och för sig amerikanska Marines, så de hade nog tagit sig in ändå. Jag tänker att det kanske inte är helt orimligt att de kommer tillbaka över natten, så desto fler vi är, desto bättre. Ja, vi tackar inte nej till ifall det är pålitligt folk som kan skydda oss. Såklart. Ja, jag tänker att det måste ju vara ömsesidigt. Vi räknar med att ni också, ni har ju visat att ni är kompetenta. Då slipper vi blodet också. Blodet också. Ja, jo, men övernatta här för guds skull. Vi får ju hålla ett vaket öga. Det är svårt att gå tillbaka och sova för vår del i alla fall. Ja. Daniel? Ja? Var det night vision goggles på... Nej, det är inte night, det är bara goggles. Okej. Men däremot, just det, ni har ju kvar den där aluminiumväskan, får ni tänka på. Jag pluggar upp ett par sunglasses. Peak. Hint. Det kommer 3 spelpass senare, så kommer ni på att öppna den. Ja, nej men Jane, kan du kolla till mitt sår här i pannan? Det blöder. Jag vet inte om det är allvarligt. Jag vet inte om det är trötthet eller om det är skada från skottet jag tog i hjälmen. Ja, jag checkar. Jag går fram. De har lovat att ge oss lite torkat kött här över natten, och vi får sova över om vi vill. Så vi får väl ha ett litet råd. Samlas runt mig medan Jane förbinder mig. Så... Daniel? Ja? Var det bara en bil som åkte iväg, eller båda deras bilar? Båda deras bilar, de är inte kvar här. Ja, okej. Var du skadad med Dirtman? Ja, jag var skadad. Är jag det nu? Ja, då får du tillbaka det du har tagit skada. Tack, Jane. Du är bäst. Tack. Du är väldigt bra på det där att se till att allt blod bara försvinner. Ja. Ja, det är bra. Superbra. Det är bra. Jag kan få frammana det med. Men absolut, jag är bättre på att få det försvinna. Eller rökkött var det. Hörrni, kan vi gå in i bilen och prata lite ostört allihopa, Ja. så att vi inte... Ja, den är ju ren. Hörde av alla. Kom in. Du med, Ja. Drew. Så ja. Vad säger ni? Ni hörde oss snacka här ute. Vill ni stanna här över natten? Jag vill vara... Jag är ju väldigt sugen på att sova en natts sömn. Ja, och de här är ju vänligt inställda till oss nu, så... Det låter väldigt bra faktiskt. De ser inte ut att vara de typerna som skulle gutta oss i sömnen liksom, för att ta våra saker och vapen. Se till att bonda med den där flickan som du så att vi visar lite extra humanitet. Så. Kan du göra det, Jane, och liksom verkligen... Jag tror att vi behöver ändå investera lite socialt här ikväll, så att de inte tar oss för säkerhets skull.
Jag gör det. För jag är bäst. Gott. Nej men... Då gömmer vi bilen och blandar upp oss med befolkningen och försöker att återfå lite humanitet, tänker jag. Mm. Hur gömmer ni bilen? Var lägger ni den? Under sängen. Ja, i fickan. Nej, men det är ju lite träd här. Du ser du var jag rör mig? Ja, ni får ju flytta dem själva. Okej. Ja, vi kan ställa den bakom bland alla liken här. I och för sig här bakom skulle vi kunna ha det. Jag tror jag så. Men du? Skulle vi inte kunna ha den där? Ser ni var den är nu? Nej. Ja. Ja. Där. Ja, okej. Oj, vad har vi Och ingen... så Oj. se om vi får sova i den här längan här bredvid bilen. Någon kanske ska ligga i bilen ifall de får för sig om och... Är det en lada? Jag vet inte vad det är. Ja, det kanske är en lada. Lite udda att göra en sån här lång lada. Förr i tiden gjorde man kanske det. Men nu är det någon som har flyttat bilen igen, eller? Nej. Den försvann. Jo, jag ser den om man går dit. Du har lagt den i träden bara så att den lyser inte. Ja, den står där, ja. Den var ur vårt synhåll. Nej, men vad säger ni? Om 2 pers sover i bilen och 2 pers sover inne i huset och socialiserar. Om Jane sover i huset, ska Drew sova i huset med, eller? Okej. Ja, visst. Och så får ni försöka prata så mycket mer som möjligt medan vi ser till att bilen inte blir snodd. Och så första vi gör imorgon är väl att rädda våran hund. Vad är hunden? Ja, just det. Shit. Jag tänkte inte på Han det. står ju bunden nere vid bilen. Ja, bunden. Fuck. Ja. Ja, det var inte så många timmar sedan, men... Ändå. Jo, en del. Ja. Eller bunden. Han kanske är till och med i bilen, jag vet inte. Ja. Kommer inte ihåg om vi specificerar det. Men Daniel? Mm. Du sa att den här var kommenterad för att köpa alkohol. Ja, det klarar vi att köpa alkohol och det blir alkohol i den. Yes. Mm. Ska vi kolla om de har en hembränningsapparat? Ja, absolut. Då? Det kan ni ju se till, Jane, att försöka få loss bränsle med. Mm. Jag är jävligt bra på att snacka alltså. Ja. Så det löser jag. Mm. Men något mer vill du ha? Ja, Snickers, men det behöver man ju inte säga till dig. Skriv till verket. Vi kryper till kojs så länge medan du håller låda där ute. Du är väl deras hjälte nu, tänker jag. Woohoo! Alltså, Jane, kan vi få reda mer på de där varelserna också? Så, Vilka varelser? ja, som kommer från ruinerna. Kommer du... Ja, från underjorden. Jaha, där Vill du folk... ta en lov, Henry, så är det okej. Jag håller ställningen i bilen. Ja, vi kan säkert fråga om det. Yes. Ja, men jag tror det är viktigt. tar och lägger mig och sover. Det verkar vettigt. Mm. Fråga om den där konstiga effekten med huvudvärken. Och vampyr. Ja, jag mår fortfarande rätt dåligt ibland faktiskt. Ända sedan vi åkte igenom alla de där bombzonerna. Jag gör det. Men du, om det finns vatten här så ska vi ta och rena lite. Vad menar du? Ja, vi ska sanera Sanera vad? radioaktivitet. Väcker du de andra, eller? Nej, det tänker jag inte på. Jag tänker på att jag och Drew ska saneras här nu. Vi kan sanera de andra imorgon kanske. För de åker runt i blöta kläder. Kom här, vi fixar oss en liten sanering och lite Snickers och kanske lite film, lite myskväll. Se om de har lite hembränt, lite över. Vi kostar till det här nu, Drew. Det förtjänar vi. Ja, det låter bra det. Det behövs. Ja. Jag är sugen på någon jäkla spagettivästen eller någonting. Jag är cool. Eller kanske någon action, kanske någon... Nej, superhjältefilm! Jag vill se Thor. Jag tycker... Skulle jag vara en superhjälte så skulle jag vara Thor. Jag har alltid föreställt mig en röd cape.
Tror de inte kommit än. Ja, just det. Det är 11 år senare. X-Men. Eller 1000 år tidigare. Ja, X-Men kommer på 90-talet. Blade Runner! Blade menar jag. Blade Runner funkar också. X-Men kommer ju, men jag tror inte det kommer mitt under kriget riktigt. Annars har du gamla Stålmannen-filmerna med... Ja, de finns ju. Reeve. Precis. Ja, eller Conan, Barbaren. Ni lever kvar i världen där det bara var B-superhjältefilmer. Universal Soldiers. Nej, men Daniel, jag kommer försöka att snacka som fasiken. Jag ska försöka... Ja, mycket du gör. Jag vet att liksom, du får nästan... alltså, antingen så sanerar ni er, eller så snackar du med bybefolkningen, eller så... Det är samtidigt. Nej. Nu ska vi snacka, du och jag. Det är Drew du tar med dig. Jag tar med mig Drew. Oj shit, jag har ju bytt namn på er. Det var ju lite förvirrande. Men ja, det står Trigger Henry på Drew och Drew på Trigger Henry. Men ja, det får ni reda ut. Nej, men alltså, kan vi inte få med några då? Då måste vi ändå visa oss vad vi har vattnet. Och där kan jag sen snacka med dem liksom. Medans vi samlar, vi ska ha lite tvättmedel, vi ska till vattnet, vi kanske ska ha hink eller spann. Och medans vi gör alla de här stoppen och detaljerna, då tänker jag bara köpa som fasiken. Deala. Har ni det här, Snickers? Det var bara det, va? Nej. Hembränt. Vad var det mer? Mat. Ja, så en persuade eller övertalning. Övertalning. Jajamensan. Då har jag lite plus. Så det är beroende på vad de har också. Ja, men vad man kan få. Ja, du får plus. Du kan få +2 på det här slaget. Ja, men jag har också för trader. Oj. Så +3 då. Mm. Ja, jag kan hjälpa dig. Oh my god! Så ja, men de är väldigt välgörliga att hjälpa er expedition efter allt som har hänt. De skramlar ihop. Ni får faktiskt 20 liter hembränt av dem. Oj. En Snickers. Kom igen nu. Jag fick ju så jäkla bra. Jag tycker det var mycket hembränt, men jag tror inte de har. De här har ingen Snickers kvar. De har en liten gömma. Ganska intorkad, gammal. Men en röd ask där det står Aladdin på. Inplastad fortfarande. Jag tar den fan. Den är vår. Den gör dem. Tack för allting. Det här kan ni spara den. Bara i alla fall nedersta laget till de viktiga dagar. Där det behövs verkligen. Det finns ju trillingnötter kvar. Det är 2 lager. Missa inte att det finns ett till lager. Jag vet inte vad, men jag bjuder dig på romchokladen där. Ja, okej, alla dina och 20 liter. Mm. De har säkert försökt bli av med den där Aladdin-asken i typ flera år. Ja, den är vördad. Det är liksom, den har legat undanstoppad. Det är fortfarande inplastad. Byggt ett tempel runt den liksom. Ja. Så det blir ganska bra kväll då? Ja, det blir det ju. Vi sitter och käkar Aladdin. Vi kan ju, antingen så checkar vi upp alla och så säger vi inget. Eller så sparar vi de äckligaste. Så säger vi att det var bara de här som var kvar. Säger du? Ja, givetvis måste de andra få också. Ni är ju himla trötta själva efter allting. Och de är halvätna. Rätt adrenalinintensiva scener, båda de här på samma kväll och natt här nu. Så att ni däckar rätt snabbt faktiskt. Och ni glömmer bort det här med att sanera er efter allt annat som var. Jo. Ni somnar in. Var somnar ni in någonstans inte här ute utan i ladan då, eller? Nej, i ett hus. Ja, i huset. Ni går in där då. Ja, bara gå in, ta någon säng, lägger oss. Ja. Minst en säng är ju ledig. Då får jag ta och slå lite. Pappans säng. Får vi tillbaka någon stress då?
Stationary encounters. Alltså det är till och med ett trillingnöt. Det tar ju bort stress. Stress får alla tillbaks och en skada får alla tillbaks. Yay! Nej, inte Jane. Jane! Jane! Yes, solen går upp. Det verkar inte ha hänt så mycket och de kommer med... Frukost på sängen. Ja, precis. Frukost. Ja. Kaffe och Inte så jävla gött. ägg. Ja. Läskokta hoppas jag. På riktigt, de kommer med äggfrukost till oss. Ja. Fint. Shit. Fina Vi bara, nej, ni är för fina. Tack. Det här var det bästa vi har fått på år och dagar. Vi har tyvärr inga bröd och fil. Jag vet väl inte ens vad fil är. File? What's file? Eller gröt för den delen. Men det här var vi kan erbjuda. Jag hoppas ni får bli stärkta för en kommande resa. Ja, men tack. Vi är otroligt tacksamma för detta. Det betyder jättemycket för oss. För Ja, det visar sig tack. Jag förstår hur svårt det måste vara att gå emot era egna överordnade. Ja, så är det ju. Men ibland är det samvete som måste styra ens gärningar. Precis. Man kan inte låta vad som helst ske. Och nu har vi hittat er allierade här i Ingenmansland. Jag hoppas verkligen att lyckan står er bi och att ni får fred här nu mot framtida räder. Ja, man kan önska det. Vi behöver ta oss iväg för att rädda en vän till oss så vi försvinner. Vi får se om våra vägar korsas igen. Kommer vi så försöker vi ta oss in från samma håll vi kom den här gången så att ni har chans att känna igen oss. Ja, tack så mycket. Och lycka till som sagt. Så får ni väl slå en drive då och survival för att hitta tillbaka till sin plats. Det här nu är det viktigt med survival faktiskt. Överlevnad. Den som spanar. Ni har gått till fots rätt mycket också. Ja. Är det fler som kan slå överlevnad eller är det bara den som spanar? Var är jeepen där? För en slår spaning och en slår överlevnad och en slår kör. Jag lyckas köra. Så alltid är det något. Jag lyckas inte spana. Men vänta. Du lyckas med överlevnad och hitta jeepen i alla fall. Ja, när ni kommer till jeepen. Det är det viktiga. Jag slår på det här under tiden. Jag kommer ju gå och hämta min ryggsäck. Som var en bit bort. Oj. Ja, just det. Ja. Ni har ju lämnat ju rätt mycket. Då tar vi och... Det var inte Smedjebacken vi var uppe i nu, va? Nej, det var inte Smedjebacken här. Nej. Det var en liten by liksom. Ja, det var i samma ruta egentligen här också. Det var ju rätt korta avstånd. Hade vi nästan kunnat åka och hämta hunden i natt ju. Ja, det hade ni kunnat göra. Om ni tänkte på det. Men då tar jag och aktiverar den här också. Så. Jag går till min ryggsäck. Där. Brinner det fortfarande det flygplanet? Nej, jag kan väl stänga av dem ni störs på det. Ja, ni kollar i streamen. Det är därför ni vet en massa saker som inte jag fattar. Vänta lite, är det någon som inte är med här, va? Är det... Frank är inte med i den här scenen. Nej. Så. Nej, men det kan ju förklara varför jag inte... Men kan vi försöka ställa... Längst ner till vänster har ni jeepen där. Ja. Och då kan vi kan ställa ut den här också så ni har den. Det är väl rimligt. Det här planet vill jag kolla igenom. Jag är pilot så jag känner ju att det är mina domäner. Ja. Finns det någonting kvar? Eller, för det första, vad är det för plan? Visst var det ett allierat plan? Nej, det är inget allierat. Det är ju sovjetiskt plan här. Sovjetiskt plan, okej. Ja.
Jag söker igenom det efter saker som de kan ha missat. Jag tänker de var ju fallskärms var de inte alls. De var ju Marines, så de har ingen koll på hur plan funkar och vad man har stash och svarta lådor och grejer. Så jag försöker göra en genomsökning och se om jag hittar något användbart. Intel eller förnödenheter eller vad som helst. Ja, men ni har ju förresten fått robrussin och den där spritlikör. Men vad är det här, Jane? Vad Kolla, jag fixar det till er. vad är detta? Den finaste. Har du fått tag på den? Ja, jag fick det till med det igår. Fixade det. Till er. Du är inte dålig du. Trots att du håller på att ha ihjäl oss genom att attackera våra allierade så förvånar du gång på gång. Både på gott och ont. Sån är jag. Sen framåt, Jane. Jag tar det här lite så vid sidan om när inte de andra hör ordentligt. Så, framåt. Det här med att utsätta hela truppen för fara genom att ta egna initiativ. Vi tonar ner det i framtiden, va? Ja, det beror ju på. Och när teamkamrater i fruktan för sitt liv ber dig att stå tillbaka så kanske vi lyssnar lite på det örat, okej? Jag börjar ana lite vad du har för bakgrund och så att jag förstår att ditt humör kanske tar över, men det är viktigt om vi ska överleva att vi lyssnar på varandra och är lite lyhörda, okej? Ja, okej. Checkboss. Så låter vi den slida förbi den här gången. Fick choklad. Tack vare det. Vi fick choklad, ja. Det var det värt. Fast vi tappade en massa gruntar som skulle kunna ha hjälpt oss i Skinskatberg. Fast de var ju aldrig allierade. Nej, jag börjar misstänka att det kanske var en utopi att få med sig dem under vårt befäl ändå, så att... Det var inga personer man ville ha med. Jag gjorde oss en tjänst. Alltså de här, jag bondade mig in i hangaren där. De hade nog kunnat vara bra. Jag såg i ögonen på dem att de hade skäl. Ja, som de använde, som de tryckte undan när de försökte skjuta ihjäl civila. Ja, de hade ju inte ätit på länge. Du vet vad svält gör med folk. Vi har kommit väldigt angenämt undan. Det ursäktar ju allt beteende. Har din utbildning inneburit långa tider av svält så att du har provat på? Jag har sett vad det gör med manfolket. Folk förvandlas på ett dygn. Britter har lite bättre självdisciplin. De har det? Ja. Jag tror det när jag ser det. Ja, du har sett mig. Man kan säga att jag representerar det brittiska folket. Jag har gått. Vill vi överge cancer eller? Vi måste nästan. Vi har typ ingen bränsle. Vi packar väl över det väsentliga i det nya. Känns som att alkohol är väl lättare att komma över än diesel i det här laget. Ja, just det. Grabbar. Det vore bra om vi typ stötte på någon bäck eller någonting så att vi kan sanera våra kläder, oss själva och så. För det pratade om igår. Ja, vi somnade. Men vi hade ju en brunn där uppe. Ja, men jag var så jävla trött. Jag orkar inte. Jag tänkte att vi löser det på vägen. Du kunde det var lite strålskada. Ja, nej men vi tar väl och... Men hej pojken, hur är det med dig? Jag får se, jag får rulla lite om han är kvar här överhuvudtaget. Han var inlåst i bilen, han har inte så mycket val, men han är väldigt, väldigt kärvänligt med, och han är väldigt hungrig och törstig framförallt också. Vi sticker väl till honom lite av det här torkade köttet, så vi stack undan igår och liksom gör honom... Vi var inte beredda att vara borta ett halvting så här. Nej. Vi skulle bara undersöka en plankrasch, vad är tanken?
Nej, men vi packar över grejerna från Cancer. Och sen kör vi kolonn med den så länge den orkar liksom. Det är alltid bra att två maskingevär. Det typ orkar väl ingenstans. Hade den inte den lite bränsle eller? 3 liter. Den hade inte så mycket bränsle. Och hur långt klarar vi oss på den här nya nu då? Jag är lite förtjust i Cancer så det gör ju lite... Det drar ju lite mer bränsle den här och alkohol är inte värt lika mycket som bränsle heller. Om man säger så. Nej, men det är lättare att fixa. Det står bränsleförbrukning 6 då och 12 då när ni kör offroad. Och det finns inget bränsle i planet kvar? Och nej, 12,24 blir det. Bränsleförbrukning är bensin. Det är dubbelt när det är alkohol och det är ytterligare dubbelt när det är offroad. Så det drar 24. Det kommer en och en halv ruta med det här. Oj. Och var är vi? Resekarta. Vi är där. Och Skinnskatteberg låg någonstans mellan Fagersta och Lindesberg, va? Se kartan, vi har väl kartan. Okay. Mellan Fagersta och Lindesberg, ja precis vid de 2 sjöarna. Då borde vi kunna ta oss en bit däråt i alla fall. Så ni släpper över lasten till den andra så att ni inte blir av med någonting? Ja, jag håller på att flytta här. Okay. Men du menar, Henry, att vi bara kommer halvvägs, eller? Ja, något sånt. Knappt. Då är frågan, ska vi åka upp till Smedjebacken istället och proviantera? Ja, och grejen är, får jag bara delar så tror jag kan bygga en brännare. Och då måste vi ju stå stilla och bränna, men det kan det vara värt. Vad behöver du för delar till det då? Ja. Sa du Jane? Vi tar det vid vattendrag. Lite rör och... Men det är ju en sjö här, Jane. Jag tänker inte... eller behållare och grejer. Rinnande vatten tänker jag är bättre. Okej. Rinnande vatten är bättre. Men då vill du att vi ska använda allt bränsle att åka till rinnande vatten? Okej, sjön kan funka, men... Ja, och vi kan inte göra... Ni har inte sett den. Ni ser att det finns en sjö på kartan, men ni har inte åkt förbi en sjö. Har ni inte? Så det får ni utforska lite och lyckas med någon survival för att hitta. Så ni inte kör fel. Ni har en ganska rough karta att gå efter. Det är ingen GPS direkt. Men Daniel, vi kör inte runt nu när vi har så lite bensin. Eller nej, men ni får navigera och ni får gå till ports med det och försöka hitta den här sjön. Ja, jag ska försöka leta efter den sjön. Så jag kör en överlevnad. Du tar täten och försöker köra en överlevnad. Jag är inte bäst på det. Det är mitt initiativ. Jag verkar inte hitta. Jag pressar. Ska du verkligen gå upp hit mot vägen? Alltså på kartan så verkar det som att den var norrut. Jag var sjukt bra på geografi när jag gick i skolan. Jag kan det här. Jag ser väl att det är det här hållet enligt kartan. Det du går mot är ett träsk. Vi skulle till en sjö. Alltså det finns inte en chans att men det är bara att ta bort lite masse. Du får vada ut lite. Och käbblar så... Jag vill att någon slår en span under tiden här som det ändå är en utforskning utan bil. Ja, kan jag slå en span då? Får vi med oss det stora vapnet också förresten? Från Cancer? Och när jag sa innan att jag var på planet och sökte igenom grejer, jag fick ingen respons på om jag hittade någonting. Nej, det missade jag. Men du ville ha svarta lådan, ska du gräva fram den. Den är väl inte så... Ja, men inte annars är det ju, men det är massa döda förkolnade lik där. Och det är massa resväskor, så det tar tid att gå igenom dem. Resväskor, ja. Ja. Då stannar ni kvar där istället då, istället för att gå iväg och följa... Ja. Resväskor är ju högprioriterat. Ja. Jag fick en lyckad på spaning i alla fall. Ja. Snacka om att kunna hitta Snickers. Ja. Vi kan ju ta med en väska. Vi kan ju ta med väskorna till vattnet. Och där kan medans... Det är rätt mycket väskor. Det är ett stort passagerarplan här. Ja, men vi tar väl en var och så börjar vi med dem. Ja. Det är massa kläder och grejer och se.
Jag kan slå lite tärningar själv här. Det är bara bra att det finns lite ombyten när vi ska sanera våra uniformer. Det är vad den Det kanske inte är så hittar. dumt att ha en civil mundering också ifall vi behöver... Nej, det är inte civila, det är inte. Det är militärer faktiskt. Jaha. Det var att de använt civilplan. Säg att det ligger en Snickers där. Snickers. Vi kör Ingen- 10 slag på det och så kör vi Sovjetisk så. Snickers, Har du- vet du dem? Snackers. Va? Ingen Fick mer jag det? ammunition som råkar ligga kvar? Dickerovka? Nej, jag tror inte det. Oj, Bara för lite ont. här. Vad är det för ammo du kör med? 762 gånger 54 eller punkt 30 06. Det hade jag inget av. Jag har massa annan ammo. Jag vet inte om jag har råkat generera... Eller om det är så att vi har släpat fram så mycket vapen nu så att jag går runt och... Jag kan använda Som jag har hur mycket som helst. Det är ju lyckats skramla ihop, förutom kläder, sovjetiska kläder. Här faktiskt en del hela kläder, en del hela väskor då. Och sen så finns det vapen, ni får väl 5 till AK-74 kan ni få ihop. Och ett 10-tal magasin. 5,54. Inga Dragunov mag. Nej, inte här. Men jag har lite rysk proviant också finns med på aktier här. Vad var det för magasin till dem? 5,5645 va? Ja, den som är 774 ammunitionen. Men kanske tandborstar och tandkräm. 774, det är inte. Kanske shampoo. Tvål. Tandborstar, schampo, hygienartiklar hittar ni väl lite så, ja. Yes. Det gör ni. Ja, sånt är ju guld värt tänker jag för moralen. Och ni hittar rysk MRE-proviant faktiskt. Det får ni slå Kanske 2 lite rysk T10. kaviar. 2 T10. 2D10. Ja. Vänta då. 2D10. Så. Så. 4. Kolla! Jag har hittat proviant! Taget. Härligt! Den ser ut att vara radioaktiv dessutom. Jag hittade tandkräm. Åh! Guld! Och schampo. Härligt! Body shower. Shit, schampo! Vi kan ju schamponera oss när vi tvättar oss vid sjön. Åh, luktar asgött. Behövs. Vi kommer ju bli som nya människor. Ja. Så skönt. Sammanfattningsvis så tar vi väl och gör oss... vi tar en paus vid sjön. När vi väl lyckas lokalisera den. Ni lyckas inte lokalisera sjön. Jag tänkte ju precis komma till vart kom. Men det får ju... efter att gått igenom allt det här backsackat och gjort det och egentligen leta efter sjön. Och Jane går vilse. Eller inte hittar den genom kartan. Så ser ändå... jag tror det var Triggerhänny som spanade. Var det eller? Japp. Han märker att ni är på väg mot en silhuett av en T72-tank. Längre fram. Och där får vi bryta faktiskt. Precis. Där får vi bryta. Det är ju tur att jag har p-skott nu i alla fall. Då vet inte ni riktigt vilken ruta ni är i nu. Om ni är kvar i samma ruta eller om ni gått iväg någonstans men ni gått käpprätt åt helvete. Ja, det är mest Jane som gått käpprätt åt helvete. Ja. Jag får påminna igen att ni har en hemlig brevväska. Men ja, det får vi ta nästa gång. Ja, men det får väl ryssen läsa. Alltså det är ni har inte Eller kollat om det är alltså, kan papper eller vad det är i den överhuvudtaget. Nej. Vi har inte hunnit. Vi har ju varit på språng. Ja, ni har gått igenom helt plan full med resväskor. Ja, men det var viktigare. Ligger den i bilen? Det gör den inte va? Nej. Jo, det gör det. Vi slängde in den med allt annat. Ja. Men jag tror vi kan beskona tittarna här nu. Vi tackar för oss. Så syns vi nästa vecka.